bra eller? Nej, jag får inte ut mina pengar. Ja, fan, jag kom på att jag var här igår också. Det funkar inte då heller. Nej. Ja. Ja. Ja, tack. Alex, fan, det var inte igår. Ja, är det bra eller? Du verkar förvånad att se mig. Ja, men det är jag också. Kolla på det. Ja. Färgerna går bra. Ja, du låter som en riktig affärsman. Vart jobbar du någonstans? Kom, jag bjuder på en kaffe. Jag hade verkligen inte behövt bjuda. Det är lugnt. Så vi gör det nu för tiden då? Vart jobbar du? Jag är arbetslös nu. Så det var ju tråkigt att... Ja, det är svårt att få jobb nu för tiden. Ja, på tal om det här, ska du inte kunna hjälpa mig med en grej? Men då får grej? Jobb eller? Ja, ett jobb. Ja, visst. Vad skulle jag göra? Kan du köra? Bil? Ja, bil. Ja. Bra. Jag har några kompisar som skulle behöva skjuts istället ikväll. Ja, okej. Okay. Men du får ju såklart betalt. Asså? Ja, men, det är väl bättre än att snå pengar från någon annans bankkort, eller? Du kör med metallplattan, va? Nej, det är lugnt. Jag ska inte berätta för någon. Vad är det ni ska göra då? Kan inte ta det just nu, men jag kör oss bara lite tillbaka så. Här. Ta mitt nummer och ring ikväll, så berättar jag mer. Ska du gå? Ja, jag måste tyvärr dra. Jag ska träffa några kompisar. Men vi hörs ikväll då. Ja, det gör vi. Tack för kaffet. Det är långt. Ja, tja, det är John. Var ska vi mötas? Jag har ingen bil. Ja, det kan jag. Vi ses snart då. Så åker vi. Ja. John, det här är Erik och Adam. Tja. Stanna i bilen. Det blir inte bort länge.
Vem spelar vi där? Kör till stan. Men vi kommer ju hit. Oroa dig inte, kör till stan. Hallå då. Tack. Hur mycket är det? 7000 spänn. Oj, det känns som ganska mycket för en biltur. Men vill du inte ha dem så kan du gå tillbaka till bankomaten imorgon. Nej, ta det bara, det har varit stor hjälp. Ja, okej. Okay. Tack då. Men är jag klar för kvällen eller? För i så fall drar jag gärna hem. Men hem? Vad fan, kom igen, du har fått 7000 spänn. Du kan hänga med in på några glas i alla fall. Ja, jag tror att jag ska... Nej, men vad fan. Vi har inte setts på länge som helst. Det är massor att ta igen, kom igen. Kom då. Killar, det här är John. Han ser ut oss ikväll. Ja, jag hörde det. Adam sa det precis. Ja, ja. Bra jobbat. Sätter oss bort då. Tänker. Ja, det fanns snyggt. Här kör jag. Två öl, tack. Så känns det då? Det var inte mer jag skulle se vad som hände där borta. Alltså, jag blev ju jävligt förvånad. Inte över vad som hände, men att jag faktiskt gjorde någonting. Men du ska ha stort tack för det. Vem var han? Ställ inga frågor just nu. Jag skulle inte berätta för det även om jag fick. Nu tar pengarna över. Det man inte vet lider man inte av. Hej. Men lite tur kan jag fixa mer jobb alltså. Ja, jag vet inte om... Alltså det blir bättre betalt. Skål. Jag ska gå och pissa. Hej. Vi möttes tidigare idag på ett fik, tror jag. Tror du? Och jag minns att du hade svårt att slida blicken ifrån mig, så jag tror du vet. Jag ska inte bråka med dig, Ellen. John. Fanny. Hej. Får jag bjuda er på något då? Nej tack, vi ska precis gå. Men ni kom ju precis hit. Ja, jag trivs inte riktigt med människorna här. Vänta. Ring mig imorgon. John, kom och ta några öl med oss nu. Ja, hej, det är John från igår. Vi träffades på restaurangen. Jag tänkte höra ifall du ville hänga med på en fika. Kanske på samma ställe som igår. Ja, det blir bra. Hej så länge. Upptäckte när jag var liten. Okay. Varför var du där just igår då? Jag träffade en kompis jag inte har sett på länge. Han ville bjuda mig på kaffe så vi hamnade. Han som var på restaurangen? Ja, precis.
Men nu vet jag att jag kan jag väl lika gärna bjuda dig för middag. Ja, det är nog lika bra att du gör det. Ja, men jag ringer dig ikväll. Hej då. Hej då. Hallå? Det är ingenting, jag är på väg hem. Vad tänkte du på? Ja, okej, när då? Jag är vid stan. Ja, hej. The stars are little bumps. The sky is exploding. I feel your body shake. Shaking civilization's expectations. I don't know how to get out. Take my hand. We'll hide here from the world. Take my hand. We'll watch the my head on your shoulder, saying that we are unrecognizable, unfamiliar to ourselves. Take my hand. We'll hide here from the world. Jävla idioter! Vad sa du? Vad sa du? Säg det igen. Ut på åk! Fortsätt gå! Kom, vi drar! Hej. Kom in. Jag har köpt en grej till dig. Jag vet inte, jag hoppas du tycker om det. Tack. Jag är inte så bra på den med presenter. Det är jättefint. Har du råd med det här? Affärerna går bra. Det var jättefint. Tack så mycket. Vill du ha mer vin? Ja, tack. Tack för maten förresten. Den var jättegod. Det är kul att du gillar det. Jag vill inte tränga mig på eller så, men... Vadå? Din kompis som du spenderar så mycket tid med. Alex? Ja. Vad är det med honom? Nej, det är bara att jag känner inte riktigt bekväm att umgås med honom. Eller hans kompisar. Varför inte? De är inte så trevliga direkt. Är du säker på att vi snackar om samma person? Jag har känt honom som han var liten. Vi växte upp tillsammans. Ja, du kanske växte upp, men det gjorde inte han. Men känner du honom eller? Nej. Eller så, jag vet vem han är och vad han gör. Men han kan när han vill. Jag kan väl erkänna att
allt han gör kanske inte är hederligt arbete, men han är ändå en schysst kille och han ställer upp för sina kompisar. Dessutom känns det bra att umgås med Alex och de blir respekterade och uppskattade. Jag är lite trött på en besvikelse för henne. Det är ingen besvikelse. Och för det så behöver du inte sluta träffa dem. Men det är det som krävs, ja. Lyssna på mig, om jag inte hade känt dig hade du inte ens fått en varning. Håll dig borta! Lugna ner dig för fan, vad är problemet? Problemet är att du inte fattar vem hon är. Om du går dit igen så måste jag berätta det för honom. För honom? Ja, min chef. Din chef, vad fan har han med mig att göra? Är det John? Det har hänt en grej. Kan du komma hit? John, hur är det med dig? Kom. Vad är det som har hänt?
De sköt honom. Alex sköt honom. Jag gjorde ingenting. Han är fan död. Jag visste att något skulle hända. Jag ville bara inte ta det igår. Hur visste du det? Jag kände deras själ. Hur då? Han är min bror. Är han din bror? Varför har du inte sagt något? Ja, jag vet inte. Är det därför Alex inte vill att jag ska träffa dig? Ja, så kan det vara. Okej. Jag tänker inte träffa honom mer i alla fall. Nej, jag kan snacka med min bror. Om det här inte löser sig, följer du med mig då? Det är okej. Vad är du här? Om din springpojke har gjort sitt jobb så vet du säkert redan. Jag menar att det är fan mig om och sluta lägga i våra liv. Bara för att han känner Alex betyder det inte att du kan styra över honom hur du vill. Hur är jobbet? Det ska du skita i. Och jag träffar vem fan jag vill. Ring Alex. Hej, jag snackade precis med honom. Vad sa han? Om jag känner honom rätt så ser det inte så bra ut. Vad ska vi göra då? Jag har ställt 10 minuter. Var försiktig. Gå runt, jag kör.